Vad jag tänkte göra. Jag ska berätta om en rolig grej. Den handlar förstås om en skitsnygg tjej. Hon jobbar i butik. Hon sägs vara unik. Men så många gånger jag var där, så tror jag nog fan vad jag vill att det är där. Jag har handlat där så jag kröp. Så många varor som jag köpt på matbutiken Hemköp. Hon som jobbar i kassan är jävligt söt, men det har jag bara hört. Så nu ska jag gå till Hemköp. Ja! Jag gick till min butik för att se något unikt. När jag glidde in genom dörrarna stod hon där och plockade upp jordgubbarna. Jag började med ett hej. Hon tittade, nej fy fan. Så vände hon sig om och bara gick. Hon gick till nästa disk och då blev allting trist. Jag har handlat där så jag kröp. Så många varor som jag köpt på matbutiken Hemköp. Nu blev ju allting jättetrist. Hon skete mig och bytte disk. Nu ska jag gå